Hej och god morgon på er allihopa. Det är inte morgon utan det är typ... Vad är klockan? Klockan är snart 5. Jag känner att jag kom hem från skolan för ett tag sedan och jag har fortfarande inte gjort så mycket. Nu ska jag göra en smoothie, sen ska jag spela en video och jag ska göra en massa utmaningar. Jag är så taggad men ändå så nervös och ändå så... Vänta, varför gjorde jag så? Jag bara... Swag. Så jag håller på, jag ska göra en smoothie. Jag vet inte, jag ska ha in mer. Jag ska ha blåbär. Jag ska ha fucking blåbär. Så vad händer i era liv? Jag tycker det är kul att göra såna här videos som man ser. Jag blir så glad. Katten! Åh, titta. Hon ser en fågel. Nu blir det attack. Åh, nu ser jag fågeln. Nej, nej. Så fågeln har undan. Jag bara ställde sig där. What? Ja, jag strunt samma. Nej, men i alla fall. Vad händer? Jag... Nej, men det kom massa blåbär på sidan. De kan jag äta upp direkt. Det var skolval idag. Vilket var spännande, tycker jag. Jag tycker det är kul med sånt där. Jag är lite intresserad av politik och så faktiskt. Konstigt nog. Man kanske inte kan tänka att jag är det, men det är jag faktiskt. Jag är ganska intresserad av politik. Jag blev lite arg dock, för det var väldigt många som röstade på SD. Och ni som följer mig på sociala medier vet exakt vad jag tycker om SD. Ni vet inte exakt, för jag har inte riktigt sagt så starka ord, för det vill inte jag göra. Men ni vet ungefär. Nej, men som sagt, jag är sjukt taggad på att spela in en utmaningsvideo. Jag är även väldigt nervös, men det får gå bra, helt enkelt. Det går bra, men jag är nervös. Jag ska ringa till Bia, vet jag. Och lite sånt. Jag ska inte avslöja för mycket, för jag vet inte när den här videon kommer ut. Jag vill gärna veta vad ni tycker om de här videorna. Alltså seriöst, jag vill veta det. För jag känner att jag... Det vore tråkigt om jag bara spelade in såna här videor så ingen liksom tyckte det är kul att kolla på. Så ni kan gärna kommentera vad ni tycker om att jag gör såna här videos. Det är väldigt fin bild nu, jag vet, ni liksom får se när jag... Liksom, ja, jag vet, det är jättefint. I alla fall, nu kör vi. Hänger du ofta här, eller? Smoothien är klar, och jag är asglad. Jag är fortfarande nervös för min utmaningsvideo. Av anledningen att jag ska typ komma ut mig totalt, känns det som, jag vet inte. I alla fall för mina kompisar, för jag kommer ringa till flera stycken. Men tja! Jag känner mest att jag bara kommer komma ut mig själv. Men ja, det får gå bra helt enkelt. Det gör det, okej? Bra, nu säger vi så. Jag har precis filmat en video, det var så äckligt att filma en video. Jag har ätit citron, jag har klippt hår, jag har ringt till massa folk och busringt till massa folk. Jag blev faktiskt precis klar. Jag ringde till en tittare faktiskt, till en vän. Och det var väldigt kul. Ni får se videon, herregud, ni får gå in och kolla på den när den är ute. Jag vet inte när den kommer ut, men den kommer om några dagar i alla fall, så kolla in. Så där, nu står jag där jag aldrig brukar stå när jag filmar videos. Nu står jag i hallen. Sätt upp lampan där till och med. Wow. Jag ska filma en liten grej, en liten snabb grej. Jag ska göra en liten parkour-video till den här videon. Och detta ska jag filma nu. Nu står jag här. Ute. Och filmar. Woohoo. Jag ska göra parkour. Wow. Hej igen. Nu är det typ några timmar senare och jag är ute och går för jag ska upp för en lång backe och ska stå där uppe och filma en sista grej till den här parkourgrejen. Det är lite mörkare ute nu och det är bra för den här sorts effekten jag ska göra. Ni kommer se i videon vad jag menar. I alla fall. Så jag är på väg dit nu, jag ska filma en liten grej. Det är väldigt fint ute nu känner jag personligen så. Titta liksom. Och myggar också. Men varför har det ramlat massa träd här? Det typ har aldrig varit så här förut. I alla fall, nu ska jag upp dit och filma, men jag hittar ingen väg som alla träd har ramlat. Okej, jag gick typ 10 minuter dit bort. Och okej, jag vet att det inte är så långt, men jag är lat, okej?
grejen som man ska ha mellan kameran och stativet glömde jag hemma. Jag suger. Jag ska försöka få på den på något annat sätt, men jag vet inte hur. Hjälp. Woohoo! Jag fick på kameran på något konstigt sätt på stativet och så filmade jag det där. Det blev inte riktigt så som jag hade tänkt mig. Det blir aldrig när man filmar egentligen. Det blir alltid lite tråkigare och lite inte lika kul. Det blir, som betyder exakt samma sak som tråkigare, så jag vet inte vad jag håller på med. Nu ska jag hem. Sätta mig vid datorn, lägga in även detta. Sen ska jag väl redigera hela kvällen. Klockan är snart 8, så det blir kanske inte jättemycket. Jag kanske håller på till 10 eller något, så vi får se. Jag blir kanske inte riktigt klar idag. Det är en grej till jag behöver filma, men det kör jag imorgon. Men i alla fall. Jag har varit så sjukt effektiv idag och jag har gjort massor, verkligen. Jag ska filma en till video imorgon faktiskt. Om allt går som det ska, så ska jag filma en... Det ska jag inte säga förresten, jag ska inte säga vad jag ska filma. Men jag ska filma imorgon också, så det blir jättekul. Men ja, nu har jag inget mer att säga. Nu, vi ses snart, hej. Okej, det hände precis någonting ascoolt. Okej, nu är det jättedåligt ljus, jag vet. Det kom en gubbe och han hade en hund. Så han frågade typ så här: är du rädd för hundar? Och jag bara, nej då. Sen så såg han att jag hade kameran och stativet med. Så han bara, fotar du mycket? Och sen stod vi och pratade i en halvtimme typ. Och han gav mig tips. Han hade tydligen varit fotograf, han var pensionär nu. Han hade varit fotograf. Mygga. Han hade varit fotograf och han berättade skitmycket och... Alltså så himla cool, seriöst. Ja. Det där var verkligen kul och han har... Jag känner igen honom och han bor precis typ här, ganska nära mig. Och det där var så häftigt. Men nu är det jättemörkt så nu ska jag in och redigera. Vi stod och pratade i säkert en halvtimme. Jättekul.